Och välkomna till Snack med Linnea. Idag sitter jag i Torsten Anderssons kök. Torsten, han är väldigt glad att vi är här idag. Torsten, min första fråga till dig är, du beskriver dig som en levnadsglad person. Skulle du vilja utveckla lite vad det betyder för dig? Ja, alltså, nej, jag tänkte gå till försören alltså innan ni skulle komma hit och så vidare. Så att, skoja! Jag går aldrig till försören, alltså det... Lås dig själv, klipp dig. Nej, men alltså jag skulle väl säga lite så här att det är någon form av livsfilosofi, va? Hur man lever, va? På morgonen när jag vaknar så brukar jag ju säga så här: himlen är blå, nu är det dags att gå. Fy fan. Nej, nu ska jag skämt på sido. Alltså det är ju gött att leva, va? Annars kan det kvitta.